Fotboll Fitness började i Danmark där man har gjort studier på människor under lång tid där man ser att fotboll är en väldigt bra allsidig träning. Det går till så att träningskläder på, vattenflaska med och sen kör vi bara fotboll för att det är så himla roligt. Jula, kör där. Obörjat, kör på den sidan. Så skratt och glädje och gemenskap. Fotboll Fitness är ju för alla. Vi pratar tonårstjejer som har lagt av, tjejer som har börjat, äldre, företag, folk som behöver komma igång och träna, föräldrar som ändå är på idrottsplatsen samtidigt som sina barn. Ja, det är ju roligt och jobbigt, men det är ju så roligt som man tar ju i. Så blir det ju jobbigt liksom, för att man glömmer bort det jobbiga i och med att det är lustfyllt. Ja, men dels gör man det tillsammans, man är utomhus, bollen som redskap, det är alltid roligt och sen är det väldigt annorlunda rörelser. Man springer lite framåt, bakåt, sida, det är smidighet, det är styrka, det är uthållighet. Smålands fotbollsbund och Smålandsidrotten vill ju att det här ska sprida sig via våra föreningar så att fler spelar fotboll helt enkelt.